3107 eller 3105. Om man hyr en skylift, heter den va? I x dagar kostar det 400, därmed 500 x kronor. Vad kostar det att hyra skyliften i 2 dagar? X dagar är det ju. Så vi har 400 adderar med 500 x. Alltså det beror på hur många dagar vill du hyra. Så om adderna då ska ha 2 dagar. Så tar vi 400 adderar med 500 multiplicerar med 2 dagar. Tar vi 400 prioriteringsregel, vi måste multiplicera först, det är 1000. Det måste vara 1500 kostar skylift, eller vad ska man säga på engelska? Skylift? Nej, det kan inte vara. Skylift ska det vara. Kronor är det. Det. Hur många dagar är en vecka? En vecka är 7 dagar. Så tar vi 400 adderat med 500 multiplicerat med 7 dagar. Har vi 400 prioriteringsregel. Då har vi 3500. Det måste vara 3900 kronor för en vecka.